turn up the bass. Hej YouTube, mitt namn är Supax. Det här är min första video när jag spelar in. De har hört min röst, så jag tänker visa er. Jag tänker göra en liten snabb genomgång. Ja, för jag ska göra War of Team-låten tänkte jag. Så vi börjar med att insert. Nu ska vi se silent. Ska vi se här. Ska vi ta något bra ljud här. Det var så länge sedan jag använde det här programmet. Jag säger ja, ljudprogrammet för det här då. Nu ska vi se. Key. Jag kan börja med key. Här ska vi se. Nu ska man ha bra ljud så. Nej. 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 Eller vänta. Nej, eller den här. Nej, fy fan inte dealer. Nej, kanske. Så gör så här. Öppnar vi piano roll. Nu ska vi se. Nu ska vi ta lite ljusare. Okej, sen en liten sådär. Nu tar vi lite långsammare. Vi tar 101 beat per minut. Vi kör beat per minut. Okej. Okay. Sånt här är så jävla pillrigt. Oj, det där var lite fel. Lite fel. Sådär. Det var så länge sedan. Där. Skitbra. Nu ska vi göra lite mer, lite snyggare i bakgrunden. Jag ska göra så här. Thank you.
There we go. Okej, så där då. Så prova gärna det här. Det är inte så himla svårt. Om ni får jättegärna prova så här också. Jag rekommenderar att ni använder Fruit Loops, för det är det bästa. Det ringer med telefon sen. Vänta, då ska vi se. Pausa. Så där, nu är jag tillbaks. Telefonen ringde. Så ja, men jag heter det finns ju massa program som ni kan använda, men jag tycker det här är enklast. Det är liksom, du kan ju se hur du lägger här. Det är många som kör Fruit Loops. Jag kör ju själv 8, för det finns ju en 9 och en 10 då. 10, jag tror 10 är den senaste, men 9 och 10, det är så här mer komplicerat. Det är inte samma sak så här liksom som det här då. Det här då. Så jag kör 8, men jag tycker det funkar skitbra så. Så det, ja. Det här tänkte jag visa bara, så ni kan kolla, öppna, om ni har Fruit Loops öppna, så kollar ni av här, så får ni leka lite grann, får ni lägga ut så här, ja. Det var snabb igen gång bara så kom ihåg att subscriba och gilla den som favorit, och såklart gilla det här. Ha en fortsatt bra dag, så kanske vi ses, ja, om några dagar igen med ny video. Hej. Turn up the bass.